Patrullen i en civil polisbil vill stoppa den här mörka Renault på riksväg 73 söder om Stockholm. Men när de börjar blinka på föraren att stanna så sticker han. Polisbilen är dock snabbt i kapp och föraren av Renault provar då med att korsa filerna för att försöka undkomma. Polisen hade spanat på föraren som de misstänkte för att sälja droger. Och i en promemoria i förundersökningen vittnade de om att han under jakten kastade ut små vita paket från bilen. Enligt polisen går biljakten i runt 150 km i timmen på den trafikerade vägen. Efter ett tag dyker ytterligare en polisbil upp i bild och tillsammans försöker de boxa in Renault som har svårt att ta sig förbi. Men vid avfarten till Länna i Huddinge ser föraren sin chans. Han gör en snabb manöver till höger och viker av, fortfarande med polisbilarna hack i häl. Men till slut får polisen nog. Vid en bensinmack rammar de den lilla bilen, först en gång och sen en gång till. Bilen får spinn och föraren ger upp. Den första polismannen är snabbt framme vid föraren och en kollega låter ingenting stå i vägen. Mannen dömdes senare i tingsrätten för bland annat grov vårdslöshet i trafik och narkotikabrott. Straffet blev 8 månaders fängelse.